Hej alla och välkomna! Idag var det lite spökjakt. Ja, vi börjar med att det sägs att det är en som har blivit begraven. Som begravde sig själv levande. Så vi går dit. Nils blev inmurad i väggen utan en undergreven som hade här. Okej, så nu så har vi varit där någon begravde sig själv levande och ja, vi ska gå vidare nu. Nej, gå nu.